Hej allihopa, det är Prins Sid här. Jag vill bara först säga tack till alla som har sökt till denna provspelning. Jag hoppas att det här kommer gå lyckat och det kommer bli sån grym resa tror jag för oss alla. Men det jag främst ville prata om är själva rolllistan för huvudkaraktärerna till Final Fantasy 10 då. Och jag tänker leta upp min papper här. Väckla ut det lite. Och rolllistan är som följer. Tidus kommer spelas utav mig själv, Prins Sid. Waka kommer spelas utav Swedish Karibo. Oren kommer spelas utav X Remrods X. Yuna kommer spelas utav Jiko-chan. Riku kommer spelas utav Lorelify. Lulu kommer spelas utav The Black Squirrel. Sen har vi en karaktär till som heter Kimari, men han har inte så mycket repliker egentligen, utan han är mest tyst för resten delen av spelen, så han faller lite till bifigurer nästan, men han är ändå en huvudkaraktär med gruppen, men han säger inte så mycket, så han tar vi lite senare. Återigen, tack till alla som har sökt till denna provspelning. Jag är jätteglad över att ha fått in era provspelningar. Sen till alla er som vill söka för bifigurer, det kommer komma en sån video senare. Men just nu måste jag hinna spela in lite extra och fixa och dona med saker som behövs. Så att det är ingen fara, det kommer. Vi ses där ute.